Journalisten, författaren och debattören Yrsa Stenius avled i sitt hem under helgen. Det bekräftar hennes familj för Aftonbladet. Yrsa Stenius var bland annat kulturchef och politisk redaktör på Aftonbladet, och mellan 2007 och 2011 var hon allmänhetens pressombudsman innan hon gick i pension. Hon har skrivit flera böcker och 2003 sommarpratade hon i Sveriges Radio. Faktum är att mamma livet igenom kändes på ett märkligt sätt när och fjärran på en gång. Kanske inte så konstigt att jag livet igenom har haft svårt att handskas med kärlek. Kärleken står alltid vidöppen mot övergivenheten inom mig. Yrsa Stenius föddes 1945 i Helsingfors i Finland, där hon också genomförde sin journalistutbildning. Och 1978 flyttade hon till Sverige. Den senaste boken hon gav ut var självbiografin Orden i min makt år 2016. Yrsa Stenius blev 73 år gammal.